tiden och skickat in en liten video och vunnit en liten tävling, så han ska vara med och spela på den här låten. Ge han lite kärlek, kan ni få fram Stockholm, var han nu är han. Nu ska jag bara säga till dem, för du får den gratis sen. Men de som är här nere, de ska gå dit bort och köpa tröjor sen. Ja, det är bra. Han tyckte det var bra idé. Och så är det ju nu. It's Splendour! Här är kvällens sista låt! I'm gonna go to the hospital.